God förmiddag allihopa. Hoppas ni har haft en riktigt, riktigt fin julafton. Nu är det juldagen och V75-drag på Umeåker. Så att nu beger vi oss upp till Norrland och det är isbana och det är kallt. Så välkommen till Norrland. Innan jag gör analysen för Micke Travstugan som enbart kommer att analyseras här så vill jag bara nämna lite grann kort om jul. Uppesittarkvällen där ATG tyvärr fick lite strul tekniskt sett. Som tur var så hann vi lämna in vi på travstugan, men det var många, många, många som tyvärr inte hann lämna in och det är beklagligt. Omsättningen var 37 miljoner mot förra årets uppesittarkväll var det en bra bit över 90, så att ni förstår att det är jättemånga som har missat att lämna in sina system. Dagens dubbel var en omsättning på, om jag inte minns fel, så var det typ 3 miljoner på dagens dubbel i söndags på uppesittarkvällen. Jag har sett att det har figurerat jättemånga falska kuponger på nätet där man utger sig för att ha vunnit massa pengar om man hade kunnat lämna in. Men det är ganska lätt synat för det finns en liten tidsangivelse uppe på de här kupongerna som man ser när man har gjort spelet. Så att det är inte något konstigt med det. Om man tittar på sådana här saker ska man verkligen se på de gula kupongerna där man ser att det är inlämnade spel och så vidare. Men nog om det nu, för nu ska vi analysera Micke Travstugan och omgången på Umeåker. I avdelning 1 så börjar vi med 2140 meter voltstart. Vi har en tilläggsvolt där vi har 6 hästar som går iväg på. Där jag har min förstahandare. Och det är nummer 10, Sangrita Ås, Ulf Olsson tillbaka från en liten kortare semester. Välkommen tillbaka till Kalla Sverige, Uffe. En jätteintressant häst i det här loppet är häst nummer 5, Skriver VF, eller WF. Hanna Olofsson som styr den idag och det är en av Malins hästar. Spelad just nu på bara 5% av kupongerna så den blir given på mycket travstugan. Kommer att ladda på lite grann flera sträck här. Vi inväntar lite grann mer information också under dagen. Så att, jag tycker att Ricky Eklunds Harriet Hasselar ser ut att vara en intressant drag där. Men vi får se. Men det blir något sträck till där. Så att, räkna med en 5-6 sträck i avdelning 1 på Micke Travstugan. Avdelning 2, 2140 meter autostart. Stor favorit, Aur Suliado, Robert Dunder. Hoppas verkligen att det har gått riktigt bra för alla hästar och människor efter branden, Robban. Jättetråkigt att höra, men sånt är tyvärr livet ibland. Jag tror att Aur Suliado har en bra chans att vinna det här loppet. Lite osäker tycker jag när det blir vinterbanan, så att jag kommer att gardera på ganska rejält. Och jag tycker vi ska se upp för finländaren nummer 10, New Life Wheels, som jag tror kan få en riktigt, riktigt bra resa fram till mål och 18% jämfört med favoriten som är spelad just nu till 27% tycker jag är för stor skillnad. Så att, vi kör vidare. Avdelning 3 på Umeåker, 2640 meter, autostart. Jag blev lite förvånad när jag såg sträckprocenten. Pleasure for Cash är spelad till 54% och jag har inte ens mer än på kupongen. Inte just nu var det fall i analysen. Och, jag har 3 hästar i det här loppet och det är nummer 2 Castor Brick, nummer 4 Hunter Dillon och nummer 5 Hamilcar Boko. Jag tror att Hunter Dillon kommer bara blixtvinna det här loppet. 4%. Och vill man lägga in en liten enkel rad så ska nummer 5 spikas i avdelning 3. Men jag har 3 hästar här som sagt så att vi jobbar vidare. Avdelning 4 har vi de underbara kallbloden och här har jag en spik idag. Även här blev jag väldigt förvånad när jag såg sträckprocenten. Backegubben, Björn Karlsson, sträckad till 52%. Och jag säger blixtsyn på den. Min spik i loppet
blir häst nummer ett, Bork Odina. Gjorde en grym avslutning senast. Och Robban Berg har skapat jag tror han sitter på den överlägset bästa chansen här. Nu är det inte han som styr, det är Sandra Eriksson, men det gjorde hon ju senast då, så att häst och kusk har lärt känna varandra lite grann. Bork Odina spelar som sagt var på 7% av kupongerna och ja, det blir ju spik i varje fall på Micke Travstugan. Ni får väl döma ut mig i chatten efteråt om ni vill göra det, men jag tror på hästen och jag spikar. Avdelning 5, 2640 meter, voltstart, dubbla tillägg. Finns det enkla och dubbla tillägg? Favorit här är nummer 12, Hövingstar. Absolut en fin häst, men jag tror den inte har så mycket att göra med att plocka hem både 20 och 40 meter på några av hästarna som vi har med på våran Micke Travstuga. Jag kladdar i tre streck. Första strecket är givet för mig och det är nummer 11, Hagentoy. Daniel Wäjersten som styr igen, gjorde en dundertid senast på vinterbana. Jag skulle kunna varit en chans, eller en chans, jag tror det skulle kunna varit en spik faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Faye Bruce vill jag att man ser upp för. John Östman som ska köra idag och gjorde också en blixtrande tid på vinterbana. Precis runt Lucia. Och den tycker jag är lite halvt bortglömd idag. Det är 3% på den hästen. Och med den tiden så ska absolut den räknas. Men som sagt var, nummer 11 Hagentoy ju min första häst. Sen vill jag visa upp en fantastisk bild som jag fått av Åsa Näsman på hennes underbara New Yorker. New Yorker är för mig ett givet streck i det här loppet. Går ju från framspår. Gjorde på 2600 för den aktuella distansen senast en riktigt, riktigt bra tid. Och Ove A. Lindqvist åter upp i sulken, så att det blir mitt tredje streck i den här avdelningen. Avdelning 6. Nu börjar vi närma oss slutet på juldagens V75. 2140 meter, voltstart. Även här har vi enkelt och dubbelt tillägg. Och framspårshästarna tror jag inte har så mycket att göra med det. Framförallt inte nu efter att nummer 5, Nerve Panik, blev struken. Det var ett litet drag för mig i den här omgången. Så att, ja, vi får väl leva med det. Två hästar som gör upp om det här loppet. Självklart ska storfavoriten Tangenhap med på kupongen. Kan ju vinna det här blixtenkelt. Om det inte är så att Katla Kiro är ordningsställd för det här loppet. Och Ulf Olsson tillbaka är som sagt var i Sverige, upp i sulken igen. Nu är det ett tag sedan den startade. Så att det kan vara så att det kanske är ett litet lyxstreck, men jag vill ha med den hästen på Micke Travstugan. Så 6-14 i avdelning 6. Vi avslutar V75-omgången på Umeåker med ett 1640 meter autostartslopp. Här kommer det blåsa till deluxe. Vi har en favorit i nummer 5, Zorro Swing, Jens Erikssons häst. Jättefin häst, bra kusk, bra tränare. Jag är lite tveksam till distansen. Zorro Swing kommer absolut vara med på kupongen, men jag tror att jag kommer avsluta dagens V75 med fem streck som det ser ut just nu. Vi får inte glömma nummer 2, Jeppas Picasso, på kupongen. Och jag vill absolut slänga ut en varning för nummer 8, Salong. Sandra Eriksson, jag tycker hon är fantastiskt duktig som kusk. Styr upp Salong på Umeåker här precis efter Lucia. Till en jättefin andra plats. Hade lite trubbel i starten så det var lite sent där. Men det var vinterbana då och 15,3 på 21,40 och jag tror att distansen är gynnad just nu på Salong. Fem streck på Micke Travstugan. Jag gör ingen analys på Midnattssol.
Så att den får ni leva med, för jag vill inte ge några falska förhoppningar om den. Micke Travstugan är grunden för det som heter Norrlands guld. Och det var väl lite trevligt att vi fick plocka ut lite granna julklappar, och två av tre systemen som gjorde sex rätt nu på uppesittarkväll, och det gav i varje fall en liten slant tillbaka och så vidare. Passar inte mina tankar så har jag många kollegor här på Travstugan som lägger, och gå in och titta på deras system så kanske de passar lite bättre för in på era tankar. Jag hoppas att ni får en fantastiskt trevlig juldag, och imorgon så är det återigen då V75, det är vinterbörsvecka, Solvalla. Jag kommer tyvärr inte kunna hinna göra någon videoanalys för omgången imorgon, så att jag hoppas att ni ryggar mig ändå. Ha en trevlig dag så hörs vi. Ha det!